come on. Hey, come on, Drew. Hey, okay. One feet. David. Scen. Smart spelat och så direkt skott och det är 1-0 för Göteborg. Ja, det var härligt när vi nämnde honom också, Christer. Det är Kalle Ernberg som kör en direktare. Hej, Majlala! Hej, Majlala! Bra, Haja! Bra, Haja! Bra, Haja! Nej, är det det jag har gjort? Ja meni pakki niin on pakki veti ekaan, sen takia sieltä tuli. Hyvä. Det är backen grön och så knuffar innan. Nu bryter in, han ger en liten knuff. För mig är det ingen utvisning. Vad är det för skillnad på Liljas då? Där är ju ingen puck ens inblandat. Nej, för är det på riktigt eller? Ja. Kolla på den, ska vi få se igen. Kolla på den röda jävla sittan. Ska vi lägga av det? Ja. Hej. Anytime you want, buddy. It's your first game, come on. Jabbar. Vem här är det, Berglund? Berglund, vänd på klubban. Hi, Sid. Hey, you wanna come next time? Just show me you wanna come. I'll let you go, okay? Yeah. You good? All good? Kuule! Hei!
Ja, svåra kärsille komma här. Två andra framgångsrika ishockeyspelare. Många höga klubbor där. Amberg har räddat pucken på rätt sida blålinjen. Och Micke Tinac då. Och det där är ett läge som Göteborg vill ha. Det är inget mål. Ekberg gestikulerar för mål. Han har ju det bästa skottet i Göteborg. Are you okay? The contact is an accident. You are outside of the crease. And you're moving forward. Okay, that's why I don't stop the play, okay? Krock. Kan han undvika eller kan han inte? För mig är det en ren och skär krock. Alltså, jag tycker... Ja, Daniel! Du kom hit! Det är onödigt. Det är jävligt nära att han åker här. Är det en varning? Ja, det är ett gult kort. Det är mörkt gult. Vad får jag göra då mot backen? Han liksom... Det är skillnad om det blir intryckt. Hej! Sluta! Hallå. Vem håller vem egentligen? Håller inte någon. Nej, bra. Just, just byterna Chase, är ju viktigt att när man har båset på långsidan eller på långsidan säger jag på längre till eget mål att man sparar bortre back lite grann så att man inte alla byter samtidigt, och det var det som skedde vid det här friläget. Skottet kom ifrån Valfridsson där, underbar räddning också av Söderblom. Vi har en utvisning. Vi ska ta och kolla här nu först på den här räddningen och sen så kommer situationen där pucken kanske var inne. Titta nu allihopa. Lyssna här nu. Det är så tydligt. Kolla här nu. Nu har vi en screening som startar allting. Slutändan så ska det vara en tvåa på varje lag. Det ska inte vara någon powerplay åt något på det här läget. En liten screening på var det gav hjälmen för det. Ta hela situationen och paketera in den så ser du sen. Nej, jag tänker inte prata nu, Fredrik. Jag vet inte vad jag ska prata om. Nej, Fredrik. Bort. Nu sa du att jag var lite hård här, men ibland så får man vara så. Ja.
Men jag tycker Bibis, han är ofta sen med armbågar och sånt. Han hänger inte med. Då får du börja nu. Så får du säga vad som är fel med den tacklingen, den situationen. Armbåge rakt i huvudet, säger han. Okej. Okay. Han bara faller ihop. Ja. Säg, vad vi ser, kör ni. Varken armbåge, axel eller handske. Vad vi tycker. Han bara faller ihop, alltså. Nej, men alltså, vi ser inte armbågen. Det är det jag säger. Men vad ser ni då? Vi ser ingen armbåge. Nej, men vad ser ni en då? Bra tackling. En axel rakt i huvudet, alltså.